Tjena och välkommen tillbaka till Mix. Om ni minns, och jag vet inte om ni minns det här, men det här för ungefär ett år sedan gjorde vi en video som handlade om en musikquiz. Andreas förlorade i han videon, vilket betyder att han måste säga ja åt allting då, som jag säger att han ska göra. Men som sagt, så kör vi! Nå ja, Andreas, nu kommer vi ner till gamla hamn, ja. Så du ska vara redo då. Jaha. Vi får se hur glad du var på det här, men det här... Jag tyckte ju att du låter så trött, det var inte rätt telefon. Så jag hade ju tänkt lite om du skulle vilja fara och försöka doppa fotsingan eller ta ett litet dopp kanske eventuellt. Skulle det låta bra eller? Ja, alltså jag tycker inte, skulle inte bara skönt att uppbygga detta så. Ja, okej. Men bara vi skulle hitta, för här, isen är fortfarande inte. Jo, vi ska försöka hitta något ställe där jag skulle gå och ta ett dopp, så ska du få ta ett dopp. Ja, det här var inte så mycket öppen is här, så vi måste försöka hitta något ställe och där fossen kan doppse. Men åtminstone tänkte vi skulle ta en liten picknick här kring isen. Andreas, det här är din lilla picknick som du får ta ute på isen sen här. Ut på isen? Ja, eller vad vi nu tar det, men... Det här är ju surströmming. Men vi har varit lite snäll, här filerade den här gången. Ja. Nej, öppnigt hjärt! Nej, herregud, Benzo, är du tokig? Öppnigt hjärt! Herregud, Posse, vi måste ställa oss någonstans. Jösses, barnen kommer ju spruta med hela... Vi måste ju fara någonstans. Vad ska jag säga? Människor som lagar det här är ju inte frisk. Nej, men kanske... Men ja, nu? Alltså, jag kommer inte få i mig det. Inte, alltså, jag trust mig, jag kommer gå upp lika fort som jag går ner. Eller som upp. Jag tar min solbrill och släng. Yes, jag gör här. Och nu ja. Alltså fy satan, kolla på det här. Tänk att en vanlig, tänk att det liknar ju som en strömming, betta. Ja, nu är ju bra. Ja. Nice. Andas. Är det bara fisk, Andreas? Är det bara fisk? Ja, men det här, vad fan kan CP-folk äta det här? Andreas. Ja. Kanske han behöver lite extra hår. Ja, ja, jag tror det. Jag tror det. Andreas, hade du varit i frissan gärna? Frissan? Ja, frissan. Ja. Vi tänkte att du skulle det här få tillbaka lite hår igen. För... Ska vi se här vad vi har i hemliga lådan. Andreas! Av med hösten och på med håret. Alltså, jag heter... Ja, jag ska säga att detta kommer att vara väl något annat än extra krull, men det är ja, säkert. No, vi tyckte, jag tycker att du har tillräckligt krull i håret, så jag tycker du får lägga på dig lite mer krull. Så. Och hur länge måste han ha sitt krull? Du, jag tycker du ska ha på resten av dagen, så att säga. Åtminstone tills videon är slut. Ja. Ska vi se om du får på den? Alltså, vet jag. Det... Men oj, vad fin du var. Ja, men jag får vidare då. Det blir perfekt sånt att det här ska tjäna pengar. Yes! Ja, du har ju, vet du, du pratade ju gärna om att det hade fått så mycket pengar så att vi hade någonting med oss som du skulle kunna försöka sälja, så kanske du får lite mer pengar så att... Vi ska se hur bra det går. Nu kan ju vara någon som är villig att köpa. Yes! Här har du en sak, Andreas, som du ska försöka runt och sälja åt folk. Och hur mycket ska han sälja för? Vi tänkte 20 euro ska du försöka.
20 år för ja. Ja, jag kan säga det att det tror jag nog inte, men ja, jag ska försöka om du vill ta göra det så. 20 euro, herregud, det är ju inte värt, han är värt kanske 0 euro den här. Ja, nu ska du inte vara så negativ, Andreas. Ja, men vi kan få att gå inte dit. Hej. Det gick inte så bra. Jag tror inte på det här alls. Hej! Jag tror vi ska säga jobb. Någon tredje gången gilt så säger vi. Hallå! Frolatsjö, men det här är en... Vad heter det? En hund heter det. Vet ni vad? Vi ger upp. Okej, okay, men jag förstår. Om du ger upp så är det då. Jag ger upp. För jag känner förlåt folket att jag är inte så det är sociala inte jag. Nej okej, okay. Men jag förstår. Det känns fel. Nej, vi tar nästa. Nej, jag ger upp. Vi tar nästa. Vad var nästa då? Ja. Ja, nästa grej är ganska jobbig också. Vi ska se om du vet vad du kommer säga om jag säger så här. Skulle du vilja fara och prova lite BH, Andreas? BH? Ja, nå. Ja. Känner din feminina sida så det är lite... Ja, det kan vi göra, men då måste vi nog få det så det där man byter om. Ja, vi kan ju fara typ till... Ja, halv på halv eller någon av de andra butikerna som har... Ja, har jag. Okej, då ska vi trycka då. Ja, alltså hej, det står ju på det. Jag vet inte ens, ska jag stå på den här ens? Ja, är inte det där som sport-BH? Ja, stå på den här. Är du okej? Ja, testa den här. Alltså ni har som kommer... Det enda är så att det ser så jävla dumt ut, sen tripp trapproll som den sitter där. Alltså ska jag så, jag måste ta peruken hit eller ska jag bara lägga på så det är. Nå ja, jag vet inte ens om man lägger på, inte den jäkeln. Oj, oj, oj. Ja, jag kanske är lite för axelbred, jag vet inte, jag tycker. Shit, alltså hur ska man... Ja, det här var för lite för mig typ. Ja. Vi ska se när jag vet vad... Ska jag skoja på? Vad känns det för oss? Alltså jag vet inte, jag var besviken, jag var... Det var för liten för mig. Ja, det var för liten för dig. Japp, svenska, där kommer jag bruka svenska igen. Lägger upp okay. Det. Ska jag lägga på? Ja, du får få tillbaka med. Så, nu ska vi fara till ett ordentligt ställe där faktiskt fossen får ta ett ordentligt dopp. Nå, Andreas, nu har vi kommit till ditt sista... Slutrace. Ja, slutrace, ja. Hey, sista challengen, ja. Du ska ta ett dopp. Vi säger att det är bra för blodkärl, men... Ja, blodtryck och vad är det här är nyttigt, så... Men... Årets första dopp. Det är som en steg av det här, med som en trappsteg ner till vattnet och det. Så det är ju riktigt så du bara kan hoppa in. Är det guys som bara tycker om det på sig? Ja. Ja, jag var nog inte längre djupt jag kan säga. Det var nog tur att inte jag... Ja, att vi då hoppar. Vi hoppar. Woho! Fy fan. Fy fan. Oj, oj, oj. Åh. Åh, fy satan. Vad är riktigt så det är så bara isa? Det var kallt som min helvete. Andas inte. Ja, men det är ju bra det här. Det är precis som vi stod och badade, men det här är ju till och med fy, proppen, ja. Nå. Det var sista, men att jag ska få klipp. Ja, få klipp på det. Yes. Bra, strångt Andreas, strångt. Yes, nu har han gjort sin sista challenge för... Idag. Och med det sagt, vi syns i nästa video.